Tjena Lukas. Hallå Henrik. Då står vi äntligen här på Elmia. Vi fick vänta nästan ett år innan vi äntligen kunde prata med dig och köra en intervju. Ja, det tog sin tid, men jag har fullt upp med mitt team. Så här, nu står vi i alla fall och allt är klart och allt känns lugnt och lugnet för stormen. Och du känner dig lugn alltså, tycker du? Ja, mina vänner säger det, att jag är obehagligt lugn. Jag vet inte fan vad de menar med det, för när man har en bil här ofta så är man ju överstimmad och ja. Men nej, det känns bra. Men kan det inte vara så att du äntligen känner att nu har du verkligen åstadkommit någonting? Nu har du alla bilarna här på plats och du kan känna att du kan luta dig tillbaka och ta det lugnt, koppla av? Ja, det känns lite så. Jag menar, det är mycket som kan gå snett med så många bilar och ett sånt här projekt. Men peppa peppa så har det gått över förväntan någonting. Jag har ju lite frågor här som jag har gått och tänkt på. En fråga som jag har funderat mycket på. Du har byggt bilar länge nu, 20 år snart. Du har vunnit i stort sett allt man kan vinna i Sverige som går att vinna. Och alla vet vilka dina bygge är och du har byggt på mycket. Men hur ser alltså utlandet på dina bilar, på dina bygge? Hur är de välkomnade där? Ja, jag får ju faktiskt inbjudningar hela tiden utomlands med. Och man fattar ju inte i Sverige ens att man blir igenkänd överallt var man än kommer. Men jag menar, vi var i Finland förra året och det kom fram duktiga finska bilbyggare och ville ha autograf. Då känner man, vad fan, jag är en liten bonde från lilla Eksjö, vad fan vill du ha min autograf för? Men ja, det är jättekul när man är i utlandet och folk känner igen en och frågar om en. Jag får även mejl från alltså folk som vill ha hjälp. Det är en finne här nu som har byggt en Lexus med mahogny-tema. Vi har skrivit en del med varandra då. Och liksom, ja, det är skitkul att inspirera andra och att de vet om en. Så är det. Men USA och så här då, hur ser de på dina bygger där? Det är lite annan, de har lite annan byggstil där, byggkultur om man säger. Nej, jag har inte ställt ut i USA. Jag har faktiskt inte gjort, men jag har ju varit där. Och jag har en liten rolig historia, jag får dra den snabbt. Jag har en sponsor som heter Autometer i USA. Och första gången jag var på SEMA-show så tänkte jag, vad fan, de får ju mitt nyhetsbrev då. Jag skriver på svenska, men de ser bilder. Tänkte, men jag tar med mig lite tidningar från Sverige i min lilla ryggsäck. Så jag gick där, kände mig som en liten skolpojke där på SEMA-show. Gick jag med ryggsäcken. Så såg jag Autometer då, som de heter då. Jag vågade fan inte gå fram till dem. Jag vågade inte. Nej. Och då kommer det fram en kille och bara, it's cool, säger han. What the fuck? Jag liksom sjunker så här. Och han kom fram till mig, för han känner igen mig från mitt nyhetsbrev. Och då tar han med mig tidningarna vi tog upp och de var stolta över och har sponsrat mig med mätare och allt sånt där. Okay. Och det var ju, för en annan var ju det hur häftigt som helst. Ja. Då fattade du lite liksom att det är stort det här? Ja, det är stort, men jag fattade inte ändå. Jag tror inte man ska... Nej, men om man väl fattar det någon gång i livet, då får man storhetsvansinne, tror jag. Och jag gillar inte när man får storhetsvansinne, utan du ska stå med båda fötterna på jorden utan att tro att du är bättre än någon annan. Det är viktigt det där. Tror du att det är därför du har blivit så omtyckt i Sverige då med dina bygge? För att du bjuder på dig själv och du är dig själv? Det viktigaste är sig själv, tror jag. Liksom, var rak och öppen. Liksom. Jag tycker att tyvärr i den nya skolan då är det lite, jag ska vinna över dig. Och, ta det om det där. Liksom, vad fan, man ska hjälpa varandra. Sno idéer för varandra och hjälpa varandra. Det är inte säkert att jag i 20 år, jag kanske har gjort saker fel i 20 år. Det kanske finns andra byggstilar eller hur man bygger som saker som gör att det går smidigare och går bättre. Och om man inte pratar med varandra så ska vi inte utvecklas. Utan man kör på sitt eget race. Det gjorde man de första 5 åren, vet jag. Så jag visste inte bättre. Nej, och då fanns det inte internet heller knappt. Nej, så gammal är jag. Tack för den. Det fick du till det. Nej, men så var det ju faktiskt. Som när jag började plasta. Så det var ju på 2000-talet där. När kom internet igen? 97-98 ja, kanske? Något sånt. Kom ju nätet då. Så när jag byggde min första bil så fanns ju ingenting. Ja. Jag kommer ihåg när jag hade modem hemma som, ja, du vet ju knappt hur du låter ett sånt modem. Jo, det vet jag. Knappt så folk vet vad ett modem är då. Nej, men det var svårare förr, så var det ju helt klart. Men nu finns det ju sociala kanaler som man kan, vi kan ju fan kolla på YouTube hur man bygger en bil idag. Mer eller mindre. Så, nej, men det är viktigt med, jag saknar sammanhållningen som var förr. För då åkte man inte för att tävla, man åkte för att träffa alla bilintresserade vänner. Ja. Så var det förr faktiskt. Det är väl lite det vi vill få till egentligen. Att alla har en och samma gemenskap och alla har samma intresse, samma hobby.
Och jag tror det har blivit lite så med tekniken som har kommit, att sociala medier och sånt här har gjort att det har egentligen sabbat lite stämningen mellan byggare sinsemellan. Jag har nog inte tänkt på det, men det stämmer nog det du säger lite där. Att det, då är det, alltså de hamnar i grupper. Stansen, Get Low eller alla Bimmers of Sweden. Det blir lättare i sociala medier att, vad heter det, gruppisera heter det inte, men det blir olika grupper som du säger då. Och så var det fanns ju inte förr det där. Nej. Det fanns Lunastorm på min tid liksom. Ja, precis. Jo, det är ju tag. Inga bilgrupper där liksom. Inga bilgrupper. Nej, det fanns inte det. Så. Men nu säger du, nu står vi ju här och det är 20-årsjubileum. Och du säger att nu har du gjort det du vill göra och nu ska du ta det lugnt, säger du. Vad ska du göra nu med all ledig tid du får över, du? Nej, det säger jag inte. Det är ett stort missförstånd det där. Nu får man ju med inbjudningar någonsin istället. Alltså, grejen är att jag ska sluta och bygga bil. Eller det blir ingen ny bil helt enkelt. Jag har inga planer på alls. Så vill inte ett företag vill sponsra. Men GTR, då kan man ju överväga. Kan man ju faktiskt göra. Men alltså har jag inga planer på det. Men däremot ska man åka, man kommer åka land och rike runt. Kanske mer än någonsin då. Vi får se. Jag har ju en hel del inbjudningar då. Men... Och på Elmia, då kommer ju resten. Så är det ju. Då kommer vi lite till den andra frågan jag hade. Har du byggt allting du vill bygga nu? Eller finns det ett drömprojekt kvar som du skulle vilja bygga? Ett drömprojekt förr var ju en Supra. Alltså, det hade jag jättemånga år. Jag ville ha en Supra. Den var så jävla dyr. Gammal bil och så jävla dyr. Då är det och dyra var... blir de. Ja, så är det. Ja. Men nu har ju smaken fallit då på en Nissan GTR istället då. För du piskar ju matta med alla. Tänk då en ombyggd sån. Shit, då är det ju kul. Och hur skulle du byggt om den då? Får jag göra cross-style på den? Om jag ska vara ärlig, som jag inte sagt till någon, tror jag. Det är att jag vet exakt hur jag skulle bygga en sån. Och jag vet till och med tema på den i så fall. Det blir tema på den. Men då får fan ett företag slänga in 500 000 och sponsra en bil först. Så du vill inte läcka någonting här då? Du kan ju ha detta som lite reklam. Jag har redan läckt att, nu blir min sambo inte glad, men jag har redan läckt att om jag får en sån, då bygger jag en sån, punkt. Okej, hör ni det? Lukas, han har planer på en GTR, så vill ni sponsra, så är det. Ja, då är det fritt fram det. Ja. Ja, det luktar gott idag, här. Tycker jag. Luktar jag gott? Ja, vad fan, har du bytt ut tuggummit mot något annat, eller? Där fick han till det kursen. Ja. Ja, jag kör utan tuggummi idag. Mycket proffsigare. Ja. Ja. Och så luktar det goda. Ja, jag menar det. Jag menar det. Så du menar att tuggummi luktar inte gott? Kan det ju göra, men du tjagglar ju inte. Det är positivt. Nej, jag försöker. Jag jobbar på det. Ja, det jobbar på det. Men vi har ju lite andra frågor kvar här. Nu när du har byggt alla de här bilarna och du står här i ditt garage med alla bilarna. Du har liksom de samlade, allting du har byggt. Vad kommer hända med dem nu då? Kommer du sälja dem? Kommer de finnas kvar? Eller vad kommer... Ja, det är en jättebra fråga. Alltså, jag har inga planer på att sälja dem. Men en stor anledning också till att de är här idag, det är att om man ska vara ärlig så är jag lite trött på att man får besök utan förvarning rätt så ofta. Så är det en chans för folk att se dem här på Elmia istället. Så de kommer stå där hemma, men inte för visning längre då, som många tror då, va. Så jag hoppas många kommer nu på Elmia och ser dem här då, de som har velat se dem. Som man får mejl om då, va. Så kom hit, för det är sista gången ni kommer se dem på samma ställe. Där har ni det, sista gången. Vilken bil är du mest nöjd med? Nu har du ju ändrat och fixat och trixat lite på några bilar här. Som vi vet om, men som inte alla andra vet om. Ja, men det är ju så här, när man bygger en bil, alltså, det är ju den första bilen man byggde. För det är där du kommer ihåg alla svett och tårar. Alltså, du kunde ingenting, du kämpade och gjorde klart den första bilen. Den ligger närmast om hjärtat, så är det bara. Jag trodde ett tag att det var Bondbilen då, på grund av att det var så, detaljerna var så jäkla bra då, men nej, det är den första bilen jag byggde. Och vilken är den första bilen för de som inte vet om? Ja, men den får de komma hit och se i helgen helt enkelt, tycker jag. Ja, okej. Okay. Då vill du inte säga det med andra ord. Du får säga det imorgon på avteckningen. Ja, det kommer jag göra. Ja. Ni får komma hit klockan 11:30 imorgon på avteckningen, så kommer de förstå varför det är den bilen som ligger med mig som hjärtat. Och vi får väl tacka för oss där, och så kommer vi klippa in hela avteckningen som kommer ske här imorgon. Idag när vi har intervjun så är det torsdag. Imorgon är det fredag. Och då är det dags för avteckning. Så vi tackar för oss. Tack så mycket, Lukas. Tack så mycket. Ja, ni har 5 minuter på er att packa er hit då. För Lukas Kroh ska visa något kul här borta.
framför bilsportsmonter. Så många som möjligt. Lukas Kos blir nämligen nervös om det är lite folk. Var det så? Ja, exakt. Tack. Tema på denna bilen med, och jag hoppas de som gillar Suicide Squad kommer gilla denna bilen. Det hoppas jag också. Med uteslutningsmetoden kan man ju gissa sig till vilken bil det är. Jag fattar inte det. Alla bilar står på ryggarna och det är bara de bilar jag ska ha. Och ändå så går folk runt och gissar på Nissan GT-R, Honda NSX och Supra och allt det. Men det är inte det. Alla vet ju vad det är för bil. Ska vi rycka? Ja, jag tycker vi rycker den här. Vi rycker. Ja, jag hör en till rungande applåd. Nu snackar vi Lukas Co-style här. Det ska synas jäkligt ordentligt. Det är detaljer som inte är från denna värld. Berätta vad vi ser för någonting. Ja, det här är alltså... Folk får gärna komma in här sen. Ni får kolla. Alltså, vi har extremt mycket detaljer från filmen här faktiskt. För ni som alla gillar Harley Quinn, så är det ju. Så det är en Harley Quinn och Joker-bil detta. Så ja, jag vet inte hur jag ska börja riktigt egentligen. Alltså... Det är ju den gamla RX-huvan. Vi har ändrat lite på karossen. Ändrat båda färgerna. Alltså jag ändrade. Ja, jag vet inte vad jag ska säga. Lite nervös faktiskt. Ja, men det är svindyra Veilside-paketet, eller hur? Ja, alltså är det att kapa i ett sånt här kit. Då är det... Stämmer det att det kostar ungefär 150 000 det här breddningspaketet? Ja, och så är min kära vän Erik Juslund. Vi kapar lite i framskärmarna.
Ja, gör du det, sa jag. Men det blir ju bra ut. Ja, det ser onekligen bra ut. För det är Mazda RX-7 i botten. Vet du hur mycket bredare den är än original? Ja, jag vet nog inte det. För vi diskuterar om, men den Ferrarin är bredare än denna i alla fall. Men ja, den är ju bredare. Så det är nog min 20 cm på sidan. Det måste det vara. Vad är det för fälgar? Det är ju från Abosso. Det är ju sådana superstar kränsefälgar. Men det är samma fälgar som sist. Det är bara att vi har uppdaterat med lite spike nuts och lite dekaler på fälgarna lite grann. Vad är det för storlek på fälgarna? Det är 19 tum runt om. Det är ju nästan modest. Ja, det är nästan. Ja, det är sant. Lite försiktigt. Men det är alltså spacers och grejer för att få ut den så här jättemycket. Jaha, nej, det är det ju inte på den här. Det är, alltså, det är ett rätt offset från början. Vad är det för multimedia vi hittar i den här? Den har Alpin gått in med faktiskt. Det är alltid sponsrat av Alpin. Och vi kör ju två stereos i denna, dels en för musiken, musikvideos. Och ni har hört att bilen pratar här till sånt här, och det är repliker från filmen. Vad händer i skuffen? Där händer det mycket grejer, så det rör sig lite som innan. Och ett tips är, någon som inte har sett filmen, kolla på den bilen som Jokern kör i filmen. Vi har försökt att kolla mycket detaljer på inredningen från den, det är mycket vitt. Och det är inte lätt att få ihop vitt, guld, blått och lila. Men vi tycker att de färgerna, de går ihop så jävligt bra. Och det är glasfiber i formerna som du har byggt både i skuffen och i bilen så? Jajamän, och sen har Adrian i teamet, han har ju lackat den här bilen då, och det är flejklack på inredningen. Det måste vi kolla in, för det är riktigt häftigt faktiskt. Du är ganska bra på de här motoriserade delarna, hittar vi någonting sånt i den här? Självklart gör vi det, vi har ju Harley Quinns baseballträ som åker fram och tillbaka. Och så har vi ju självklart slutsteg som åker fram och tillbaka där bak. Och så, ja, som sagt, en massa Joker-detaljer i bilen då. Får du aldrig elfel på dina bilar? Ja, jag låg i fosterställning här i lördags. Då var det elfel på hela bilen. Men på söndag morgonen så löste jag allting. Det var skönt. Jag var gråtfärdig då nästan, men det löste sig. Alltså, det här är en helt fascinerande uppställning du har gjort här. Och jag hoppas att det inte är slutet på Kos era. För att du måste fortsätta. Jag har inga... 40 är inte slutet. Skrattar de åt det? Ah, jag tycker vi ger honom en skitstor applåd nu. Året till ära. Lukas Kos. Och planscher får ni gratis. Godis får ni äta. Vi har över 100 kilo så det bara äta. Och signerar jag jättegärna om ni vill det. Så, tack alla ni som följer mig på Facebook och andra sociala medier. Och ni som driver mig. Tack så jättemycket Lukas. En sista applåd. Det här året.
Gravborgsk. Nej, det är, diskuterar det. Det är ju kos, eller? Ja, okay, har ni svårt att säga det i Skåne? Det är så här. Jag vet inte, det blir kos. Kos. Många så här är olika. Ja, det är så man kommer ifrån. Nej, så här är det. Så här är det. Mina vänner säger Lukas. Ja, okej. Okay. Lukas. Tack så mycket, Lukas. Det viktigaste är sig själv och liksom vara rak och öppen. Liksom. Jag tycker att tyvärr i den nya skolan då är det lite jag ska vinna över dig. Och ta det där. Liksom, fan, man ska hjälpa varandra. Sno idéer från varandra och hjälpa varandra. Det är inte säkert att jag är 20 år. Jag kanske har gjort saker fel i 20 år. Eller det kanske finns andra byggstilar eller hur man bygger saker som gör att det går smidigare och går bättre. Men om man inte pratar med varandra så ska vi inte utvecklas. Men nu har ju smaken fallit då på en Nissan GTR istället. Då. För du piskar ju matta med alla. Tänk då en ombyggd sak. Shit, då är det ju kul.